Utanför Uddevalla så har Janne Svart, om du vänder upp det lite på kameran, satsat och köpt en gård och flyttat hit med sina hästar. Berätta lite om det, Janne. Om gården? Ja, och hästarna och vem du är och varför du tycker det är så kul med trav. Ja, det... Jag var tvungen att göra någonting annat i mitt liv och så tyckte att hästar var en bra lösning. Hur länge har du varit så här intresserad av trav och hästar? Det är väl 18 året som jag håller på med det själv, men spelat har jag gjort sedan jag var säkert 12-13 år. Vi har ju känt igen dig med dina hästar som har tävlat framgångsrikt, men du har alltså tagit steget och köpt en egen gård och byggt en lösdrift som står här bakom. Hur svårt var det steget att ta? Nej, det var ju inte så svårt, för att jag har liksom bott i Lilla Edet och har mitt företag i Surte och haft hästarna i Uddevalla, så alltså det beslutet var inte så svårt. Hur känns det? Jag åker inte bil längre. Nu åker du inte bil. Nej. Hur känns det nu då när vi står här på gården? Det är mitt i vintern, men det känns som du har många planer framöver. Ja, absolut. Det finns en hel del att göra. Vad är det du har att jobba med och träna på då här ute på gården? Ja, oh, herregud, det finns mycket som helst. Först och främst får jag ordning banor och hela den biten och träningsmän. Nu har vi så vi kan träna hyfsat faktiskt. Sen får vi se om det kommer bli resultat utav det, men annars får man hitta på något annat. Är tanken att du ska träna dina egna hästar eller är det öppen att ta in andras hästar och liksom satsa heltid på travet? För du har ju fortfarande ett jobb vid sidan om. Ja, nej, inte heltid. Det är väl liksom... Jag har ju mina egna hästar och sen har jag ju några polare som äger lite delar och såna grejer, och det är väl så jag har tänkt mig. När är det nästa start från ditt stall? Söndag så vi ner igen ute på Örebro. Och så ska jag hämta hem en tvååring där som är på inkörning samtidigt. Så ett nyförvärv på gång in alltså? Ja, eller ny. Jag är ju uppfödare så. Men jag har varit i inkörning hos Anders Gustafsson. Så det känns som livet leker just nu för travtränare Janne Svart? Ja, förutom vädrets makter som har verkligen testat oss. Och, ja, då, annars är det bra faktiskt. Men ja, det har varit ganska tufft med vädret. Lycka till med den här satsningen så syns vi vinna cirkeln framöver. Ja, det gör vi. Absolut. Tack.